Hallå, och det är jag, Victor Jo. Och idag har jag med mig en gäst. Ja. Och vi ska köra såna här fidget spinners. Så nu är Jag den. ska berätta vem jag är. Och ja, det här är min storebror Benjamin. Och jag lämnar hans YouTube-kanal i beskrivningen. Och vi ska snurra på tummen. Den som klarar det längst, ja, den får andra smiskaren på röven. Så kör vi. Man först smiskar på dagen då. Ja. 1, 2. Om det blir oavgjort denna så kör vi till. Fast då är det på ringfingret. Jag menar på pannan. Min tunga är inte rak. Nej, jag stannar min. Alltså. Ja, då vann Benjamin så den fast han smiskar mig i röven. Så. Åh! Ja, det var denna videon. Likea, kommentera, prenumerera på sånt. Och ja, om ni vill ha såna här fidget spinners så får ni köpa det. Så tack för att ni kollade på denna videon.